Was denn anders hinaus? Expressis. Non, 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 non. Det ser ju måste högst upp. Eller så skickar jag bara iväg då. Ja, men jag har varit ensam en gång. Ja. Vart själv. Vi måste på... Jag gör inget bättre. Bit hiss upp. Så alla tre. Hon går ju oerhört jävla fort. Jag trycker från dig.
nästa. Ja. Då byter vi. Yeah, baby.